Kinnorna kupp, Kinnorna kupp, dags för lottning nu. Kinnorna kupp, Kinnorna kupp, hur ska det gå? Aj, aj, aj. Nej, det räcker jättebra så. Det var jättefint, Björn. Tack. Det var det inte, och det vet vi. Men det spelar ingen roll. Nej. För nu är vi glada och det är dags för omgång två. Lite rusig från gårdagens seger med Wolves. Men du, det förstår jag. Jag kollade faktiskt på United-matchen där början i alla fall. Sen var jag tvungen att springa iväg. Men jag såg att hon ledde med 2-0 rätt snabbt. Ja, det stod tidigt 2-0. Mm. Ja, tidigare. Självmål och vår nyförvärv Craig då som fick göra mål. Och sen ja, kontrar vi in ett tredje i andra. Lite ja. Men det är inte det vi ska tala om. Vi är ju framme vid omgång två. Men först ett par ord om omgång ett som spelades 26 december på annan dagen. Åh nej. Jo, jag vet. Vi tittade lite i resultatlistan där och hittade du någon som du kunde vinna över? Nej, jag hade åkt ut mot alla. Mot samtliga hade jag rykt. Så det var absolut sämsta tänkbara. Och jag vet egentligen inte ens vad det var som hände. Jag trodde att... Nej, det kan ju... Så är det ibland. Ja. Jag vet att du hade lite Ågren inför kuppomgången och sådär. Ja, ja. Och ja, då det är svårt. Och sen mötte du ju en bra motståndare. Det var absolut. Skolan, ja. Louise. Och sen tycker jag vi måste nämna matchen mellan Lily White och Patriksson i Blindo. Ja. Du vet vad den blev, va? Ja, helt oavgjort. Inte bara på poäng utan även på mål. Ja, ja. Och hur avgörs det då? Assist. Ja, det tycker jag det är... Ja, det är tufft att åka ut på. Så kan man väl konstatera. Det är väldigt tungt och jag förstår att du är lite besviken över det. Han överlever. Han har varit i en final och så. Det blir inte så den här gången. Men att åka på assist, ja, det är tufft. Ja. Så kan det vara. That's life. Nu dags för lottning till omgång två. Ja. Den kommer att gå av stapeln redan nästa vecka. Mm. Omgång 23. 11 februari. Men vi konstaterade samtidigt då att då har ni en vecka på er att förbereda er för inför en cup och det ska räcka, tyckte vi. Det ska räcka. Ja. Det betyder i god tid. Ja. Okej, jag kör igång. Vi har en sån här liten... En skål. Ja. Mm. Där har jag massa lotter. Ja. Med namn och på laget och vem som coachar laget. Exakt. Ja, så kan jag läsa då, helt enkelt. Det kan du göra. Ja. Och då ska vi se, då kommer första här. Det är Loose Cannons Oscar Paljuan. Han spelar då i match 1 och han möter... Då tittar vi här. The Asnisses. Oj. Frågan är om de känner varandra, det vet inte jag. Vi går vidare. Squat FC, Alexander Borg. Alexander Borg i match nummer 2 som möter... The Blues, Jakob Eriksson. Ja, men det är väl framförallt din kamrat, va? Jajamensan, har gått bra det sista tycker jag. Ja, han är i toppform. Skönt att slippa möta honom faktiskt. Ja. Då kommer vi till match nummer 3. FC Trefasco. Hannes där, va? Hannes Gustafsson. Mm. Ja, får vi se om han möter. Han möter... Nu får du vända på den, för nu såg jag inte riktigt. Trelleborg Albions. Magnus Holm. Det var han som var. Jag tror han vann med ett poäng mot... Dial Square. Ja. Också en jämn match. 89-90 om jag inte missminner mig. Och då tar vi match nummer 4. Här kommer han ju. Ja. Patriksson i Blindo. Kalle. Var det, va? Han som slog ut Toto i assist.
Ja, det är tufft. Det är tufft. Och jag tror att Kalle och Toto känner varandra. Så det har nog varit en del gliringar där. Men jag har ingen aning. Kanske det har varit så. Möter Kjelski, Peder Manneberg. Tufft att möta honom. Ja, det är ju ett väldigt tufft motstånd. Jag tror ju Lily White låter ganska långt ner i ligan. Mm. Och nu får han möta den som leder ligan. Så det blir tufft. Då går vi till match nummer 5. Det är... ja, Hangul var det. Det var Hangul. Ja. Jäklar vad jag snurrar. Hannes Samuelsson då. Hannes Samuel. Vi har två Hannes. Oj, oj, oj. Då tar vi vem Hangul ska möta. London FC, David Karlsson, senaste månadens vinnare va? Eller hur? Exakt, ja. Exakt. Det kan väl nämna också att familjen Karlsson har ju 3 stycken med. Stark familj, familjen de bor ju bara 2. Men det är ju bra också. Ja. Då kör vi... Rainbow FC, Sörny Karlsson. Karlsson, vem ska Rainbow FC få möta? Vem ska Serni Karlsson få? Han får Alex F. Henrik Karlsson. Alex F. Henrik Karlsson. Men jag tror inte de är släkt. Nu ringer farsan, men jag får ta bort honom. Det är viktigare saker på G just nu, va? Ja, det är det. Bort. Då ska vi se. Då har vi match nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7:e matchen. Mm. Åh, här kommer jag. Hibbits Heroes, Björn de Boer. Ja, och han får möta... Laget bakom FC. Mm. Ja. En Segersson känner hans far lite mer än han, sonen Anton. Det blir jättetrevligt. Ja. Och sen har vi sista matchen då. Och då har vi din barnman. Skoskavet Louise Karlsson, ja. Bra ja. Förra gången får jag säga. Eller vad man ska säga. Ja. Och sista möter då så... Klart, blå period, Simon de Boer. Min kära son där. Japp. Väldigt bra genomfört detta, eller hur? Ja, jajamensan. Inga problem. Och ni kommer ihåg? 11 februari som Joel sa, kör det igång. Omgång 23. Ja. Vi tackar för visat intresse och ja. Ha det gott. Hej hej.